Nu handlar det om parkering förbjuden. Det är en fortsättning från förra videon som var parkering. Jag heter Thomas. Vi har platser med vägmärken som betyder parkeringsförbud och de gäller på en gata eller för ett helt område. Och det gröna lilla S-et betyder att du får stanna. Förbudet börjar gälla framför mopeden och grundregeln är att det gäller fram till korsningen. Om parkeringsförbudet ska fortsätta efter vägkorsningen så ska det finnas ett nytt vägmärke. Här finns det inte någon vägkorsning som avslutar förbudet. Tilläggstavlan avslutar förbudet med en pil som pekar ner mot vägen. Då är det parkering tillåten efter vägmärket. Tilläggstavlan med dubbla pilar visar att det är förbud att parkera både före och efter vägmärket. Nu har vi en tilläggstavla med svarta siffror utan parentes eller röda siffror. Förbudet gäller måndag till fredag mellan klockan 8 och 17. Ett avancerat exempel på att du kan parkera från klockan 17 på fredagen och avsluta parkeringen på måndagen klockan 8 på förmiddagen. Nu förtydligar vi att det oftast är helgfria vardagar som är måndag till fredag. Ibland infaller helgdagar mitt i veckan. Vilken dag det än är så får du inte parkera här på dagtid. På vardagar gäller förbudet mellan klockan 8 och 18. På lördag eller dag före helgdag så får du inte parkera mellan klockan 8 och 14. På söndag eller helgdag så gäller förbudet mellan klockan 8 och 13. Tilläggstavlan visar att det är parkeringsförbud på helgfria vardagar mellan 8 och 18. Förbudsmärket förbud att stanna gäller andra tider än tilläggstavlan. Och det är inte säkert att vi har förstått hela sammanhanget. Det är alltid parkeringsförbud. Jag tar fram det lilla förbudsmärket som förklarar att stoppförbud också innebär parkeringsförbud. Tilläggstavlan innebär att du inte får parkera på vardagar mellan klockan 8 och 18. Då finns det inget som hindrar dig från att stanna och hantera last eller personer på vardagar enligt tiderna. Nu samlar vi ihop alla vägarna i ett område med parkeringsförbud på dagar och tider enligt vägmärket. Detta gäller tills du passerar slutmärket. Då får du parkera på markerade parkeringsplatser i området. Extern laddning av fordon och rörelsehindrad person. Om det finns en P-skylt ovanför, då blir rullstolen en tilläggstavla och det kräver ett parkeringstillstånd från kommunen. Exempel på ändamålsplatser. Men vi tittar på en lastplats. Man kan måla en gul heldragen linje på trottoarkanten som betyder stoppförbud. Vägmärken i den gröna ramen är förbudsmärke C40, alltså samma märke. Det är tillåtet att stanna och släppa av en passagerare även när det visar förbud att stanna på lastplatsen. Nu kommer en förklaring för att kunna stanna på en ändamålsplats. Det är förbud att stanna enligt vägmärkesförordningen. Men i paragraf 54 i trafikförordningen så finns det tillägg i sista meningen. Fordon får dock stanna för på- eller avstigning som kan ske utan hinder för detta ändamål.
Du har kört in i ett område med parkeringsförbud och kommer till ett nytt område vid lastplatsen. Det ska inte vara 2 förbudsmärken av samma sort i förbudszonerna. Då får det bli förbud att stanna i tavlan för lastplatsen. Men det betyder fortfarande att du får stanna och släppa av en passagerare på lastplatsen. Du lämnar området med parkeringsförbud vid den vita tavlan. Här är det fler vägmärken som har parkeringsförbud, men det är tillåtet att stanna. Vi ska titta lite extra på mötesplatsen. Det är samma mötesplats som du ser från 2 håll. Den som kommer fram först till mötesplatsen väntar in det mötande fordonet om det är för trångt att mötas. Du får inte parkera eller stanna i en cirkulationsplats eller i en tunnel eller vägport. Plankorsningen har en portal vid spårområdet som vi ska titta på. Spårområdet med vägmärket med 4 kryss, det är inte så lätt att förstå det om man inte har sett det tidigare. Här får du ett sammanhang som en portal med en hel massa kryss. De här vägmärkena för oskyddade trafikanter innebär parkeringsförbud i området. Undantag för cykelgata där man får parkera i parkeringsruta. Vi går vidare till platser utan vägmärken. Det är för den begränsade sikten som är anledningen till förbudet och dessutom utrymmet för att inte hindra andra trafikanter. Vi byter till en kolumn i taget. Du har nog förståelse för anledningen till att det är olämpligt att parkera här. Skymd sikt genom en kurva och över ett backkrön. En spärrlinje kan vara en kantlinje. Vägkorsning, infart till fastighet, cykelpassage, plankorsning, 3 meter fritt utrymme mellan fordon och mittlinjen. Nu ska du få se platser med avstånd som begränsar parkering. Det är även avstånden i anslutning till platserna som du ska kunna utantill. Och det kommer bilder som förklarar övergångsställe, vägkorsning, busshållplats och järnvägskorsning. Fordon som parkeras före övergångsstället måste hålla ett avstånd på 10 meter för att inte skymma sikten för fotgängare. Direkt efter övergångsstället kommer fordon från motsatta sidan, vilket gör att fotgängaren kan korsa vägen bakom bilen. Här är det 10 meter både före och efter vägkorsningen. Och dessutom gäller förbudet även i korsningen. Grundregeln för parkeringsförbud är 20 meter före hållplatsen och 5 meter efter. En gul streckad linje på kanten ersätter grundregeln. En sträcka på 30 meter ska förhindra att förare av fordon på väg fram mot plankorsningen inte ska bli störda. Om föraren kör i 45 km/h så tar det cirka 2 sekunder att komma fram till spårområdet. Och kanalen är mopedteorihjälp. Du behöver lära in en hel del kunskap så du kan det utantill. Det blir lättare att välja svar på frågorna med flera svarsalternativ. Och i nästa video så tittar vi på datumparkeringen. Så jag tackar för